tjena, sprang på Jimro här. Du sa att du är ganska trött. Berätta din väg hit. Vad har du gjort de senaste dagarna? 27 landade jag här. Står knappt på planet av någon anledning. Direkt till kinesiska ambassaden innan de stängde klockan 2. Anmälde mig för kinesiskt visum. Direkt till koreanska ambassaden. Anmälde Chris för ett arbetsvisum till Korea. Nästa dag, återigen till kinesiska ambassaden. Hämtade mitt kinesiska visum. Anmälde mitt koreanska visum. Och sen idag igen. Hämta båda våra koreanska visum. Så jag har varit typ 400-500 dollar i just bara taxifärder. Ja, det var ju länge sedan som du var på ett MLG senast. Det var väl MLG Dallas som du vann? Ja. Hur känns det att vara tillbaka på MLG? Det är roligt, men jag är inte så jättebra form. Jag har haft, även innan jag åkte hit så har jag oerhört mycket och utanför spelet bara att ta hand om. Det har kommit upp massa teknikaliteter med visa och med allting, så jag har knappt haft tid att förbereda mig. För mig är det här MLG bara... Jag ska göra mitt bästa, men jag har ingen press på mig själv, för jag vet att jag har haft noll tid att göra någonting annat än bara... Jag har inte hunnit spela nästan alls. För mig blir det nästa MLG, då satsar jag stenhårt. Allting kommer vara mer... Det kommer inte vara de här strumphändelserna som har sabbat allt nu. Så det här är bara relaxation, typ. Jag gör mitt bästa, men inga förväntningar. Hade du en fråga, Slob? Alltså, jag, angående just... form och så vidare. Jag menar, hela Sverige skrek Jinro i liksom veckovis, månadsvis när det var GSL och du kom väl fyra. Exakt. Och kom sen till DreamHack Invitational, gick inte så bra där, och sen dess, jag själv som inte är helt insatt, men det är liksom, vad hände sen? Det var bara motivationsfaktor, sen är det svårt att komma tillbaka igen när man har tappat lite, heter det? Man tappar rutinen lite grann. När man ramlar ur den här rackiga varje dag-rutinen. Bara svårt att komma igen i det. Vissa sa ju att det var liksom, du var lite före de andra kanske. Du hade listat ut ett sätt att spela. Är det så att de andra kom ikapp dig? Du måste liksom, det blev svårare. Före, men det var... Det är lättare att bara förbereda något speciellt när spelet är så ung som det var. Ja. Jag tror bara egentligen att hade jag fortsatt spela lika mycket som jag gjorde de 2 månaderna, så hade det... Antagligen inte varit så större skillnad. Jag kanske kommer i topp 4 igen, men det är 3 topp 4 på raken, är ganska absurt. Jag tror det bästa att göra med det. Det är bara utbränd som man var, och sen efter det har det varit svårt att komma in i samma motivation. Jag är ganska motiverad nu, men några liksom... Jag har tvungen att ta reda på hur jag ska skaffa visa, och jag har så mycket grejer som har hänt de senaste 2 veckorna. Knappt hunnit spela. Och ta och sparka på Nazgul och gänget. Det är de som ska sköta det här, så att du kan fokusera på ditt spelande. Alla har gjort det dock. Alla har varit i kult. Runt runt som heter det. Hönor. Fyra höns heter det på svenska kanske. Den här turneringen, du säger du har inte så höga förväntningar. Jag antar ändå att du tar dig till poolplay. Ja, till slutspel, menar jag. Jag skulle vilja ha lite rankingpoäng inför finalen, sådär, men det är ungefär vad jag satsar på. Det är ju ett otroligt stackat MLG. Troligtvis det är absolut tyngsta turneringen. Kanske till och med västvärldens tyngsta turnering. Vad har du för chanser, tror du? Jag vet faktiskt inte. Det beror helt på... Om jag möter en massa av de bästa koreanerna tidigt, det är ju dåliga chanser för vem som helst. Jag möter Alicia och Gamsey i första rundan. Vem som helst kan åka ut då. Men om jag får en bra bracket tror jag kan ta mig till Bootplay. Om jag får en dålig bracket så kan jag inte ta mig till Bootplay. Det är ungefär vad det är. Vi tar avbryt här, för jag vet att du måste springa iväg snart och förbereda dig. Vi får ta en längre diskussion med Jonathan senare, men har du några sista ord, någonting som du vill säga? Nej, alldeles för hjärndörd och trött för att säga något vettigt, så tack för att du fortfarande stödjer mig. Jag hoppas att det kan gå bättre framöver, lite på 2011. Ska vi nämna att du kommer spela fram till ungefär 03 i natt, om du håller dig kvar i turneringen, vi får hoppas på. Och sen om jag råkar förlora sista runden så måste jag upp på 10 igen och spela. Så. Underbart. Jättegott.